Tja. Vad händer idag då? Nej, jag håller uppsikt här. Över vad då? Över barnen. Jag gör mitt jobb. Så att, jag är förskollärare. Glömde säga. Så att jag... ja, vi har utelek. Om du så gärna vill veta det. Mm. Vad är de då? Alla barnen? Vi leker kurragömma. Så att de har gömt sig. 8, 9, 10, nu kommer jag! Nu kommer jag, alla spöketsbarnen! Men det är jag, Linus. Jag säljer knark till dig. Du snackar inte om knark när det är barn här. Du är vuxen människa, ta ditt ansvar! Jag skojar med dig. Hej Linus! Vad händer nu? Ja. Men så här, det var så sjukt, för jag visste ju hela tiden att du bara ljög. Men sen när du sa det här, fan håller du på mig? Ja. Åh, det blir så här lite ställd, men fan kanske har du extra knäck liksom som... Ja, man ska liksom kunna övertyga vem som helst och vad som helst. Det är liksom, det är din frihet, det är ditt liv det hänger på. Det måste gälla samma för dig, ifall snuten kommer fram och vill tulla dig, vad som helst. Alltså. Ja, men då brukar jag säga så här, hej. Hej? Ja. Du är jättelamt. Okej, okay, ja, vänta. Okej, jag har det. Du är civilare. Okay. Du, vi har spanat på dig ett tag och nu vill vi gärna undersöka vad du har i dina fickor. Du, jag är civilare. Vad har du i fickorna? Man kan inte svara någonting på det. Nej, det är de som ni grillar till. Ja, man känner sig som ett litet barn. Ja. Förlåt. Det är privat, jag vågar inte ta fram. Jag har ledsen att jag störde. Ja, precis. Man bara, stick med. Stick med. Vad ska du ha? Tack. Mycket.